Staffan var en stalledräng, stalledräng, stalledräng. Han vattnade sina fålar fem. Ja, det är Lucia och jag vet inte om just du har blivit väckt av ett Lucia-tåg på morgonen. Själv kan jag erkänna att i den tidiga decembertimman, jag anade att det gick lite tunga fjät utanför dörren hemma och så kikade jag ut genom nyckelhålet och så konstaterade jag att nej, jag släpper inte in dem. Så hur vackert de än sjöng där och ville liksom hälsa julens ankomst välkommen, så nej, så blir det inte för mig, utan Staffan Stollefjolle får bli någon annanstans. Vi är här för att öppna klucka 13. Det är ju Vindguidens klucköppning, våran kalender. Och då vet ni ju det i det här laget att det gömmer sig ett vin under det gyllene paketet. Så ska vi se då vad det kan vara för någonting. Och sen så ska jag läsa ett julrim. Och det här julrimmet ska ju också då sen leda dig till en jullåt. Och när du kommer på vilken jullåt det handlar om, ja då ska du svara här i vårt Facebookflöde vilken låt det är. Och då kan du vinna fina kökshanddukar från Vindguiden eller några av våra korkskruvar till exempel. Så fungerar det, denna Lucia-dag alltså, vad härligt. Jag är nyfiken, jag öppnar skåpet direkt, eller så jag öppnar en klucka som jag inte riktigt känner igen, men jag ser ju på formen här att det handlar nog kanske om något som är lite dessertigt. Åh, en sherry. Ja, varför inte? Real Tesoro, Royal Cream, sherry. Och i det här fallet så tror jag att det är den sötare varianten. Jag tyckte det stod dolce på den och då kan man ju ana att det kommer bli väldigt sött. Och det kan väl vara ganska bra egentligen. Annars är julens högtid handlar ganska mycket om portvin. Och det är väl porten som man vill sitta och sippa lite grann på till julprogram och till nötter som ska knäckas och till på kvällen när barnen har lagt sig eller man bara vill vara lite för sig själv, som man säger. En sherry kan ju vara ett bra alternativ. Och nu såg ni också att det låg små kaksmulor här. Så att jag antar att jag ska smaka lite på det här också då för att hitta en kombination. Och med sherry så är det ju precis med porten, det är en fantastisk blomma utav dofter som kommer upp i näsan. Och det är torkad frukt, det är mycket russin som kommer, lite aprikoser och sånt också som går upp i näsan. Så att det är väl lika bra att man... Det blir som att dricka flytande karameller här. De torkade frukterna kommer tillbaka, russen är likadant, de här aprikostonerna. Och jag gillar det här. Och jag tror att det här är någon slags mandelkaka också. Det kan man ju gilla till julen och knapra på. Sött ska möta sött. Eftersom det här är väldigt söt sherry, det är en dolce. Sött ska möta sött, då blir det inte så farligt. Och en mandelkaka kan vi ju baka. Annars så vet jag att just desserter och bakverk är väl det som sherryn i det här fallet då, när den blir lite sötare, passar bra till. Det finns ju torrare sherrys också, finos till exempel, och då kan det vara bra med lite rostade nötter, lite mandlar. Jag tror faktiskt att en grönmögelost skulle passa alldeles utmärkt även till den här sherryn. Dolce, Real Tesoro, som det så vackert hette. Jag tror att det är en Oloroso som man har blandat upp med en Pedro Ximénez juice. Och Pedro Ximénez, det är alltså då en PX, en druva, som odlas nere i Jerez, som man använder för sherryn, och den är riktigt, riktigt söt. Jag tror att det är så. Ska vi tävla? Det gör vi. Vi ska ha ett rim, ett julrim denna Lucia-dag, och då är det också så att när du har kommit på vilken jullåt som gömmer sig i det här rimmet, då ska du svara här i vårt Facebookflöde på Vinguiden. Och dela gärna den här filmen med dina vänner också. Då ökar din chans att vinna några av våra kökshanddukar och så. Är ni redo? Då kör vi! Paranta damer, fru Söderström och mamsel Ros verkar vara på bra humör och glada i galahatten. Med Bombom som sällskap styr de sen sin kos mot dryckjom såsom punch och festligt bubbelvatten. Ja. Ganska roligt det där, måste jag säga. Svara här nu, Facebookflödet, och sedan så håller du tummarna så kanske du som blir vår Lucia-vinnare den här gången. Jag tar på mig Staffanstruten och kanske ska ge mig ut en liten stund nu då. Och lite sherry på vägen, då blir det en trevlig Lucia. Skål!